Greit, det ser ut som det en 2v5 her. Oi, ja. Vent, er vi 4? Ja, vi 5. 4, 1, 3, 4, 5. Nei, oh. Jeg ble ikke lang nå. Gjør det sånn med en nummer. Å, herlig. Visst er det, visst er det sånn. Ha, jeg klarte det slutt, ass. Åh, oh, han hamnar långt ut. Åh, eller? Åh, nästan. Jag fick ju inte luft eller ryck, vet du. Ta en, Jon. Åh, nej. Sorry, sorry. Ja, ah, fint. This is not good. Tamma har han. Nu är det för slåvar ut. Nej, okej. Okay. Jo, okej. Okay, nej. Åh, ja. Oh, nej, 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 nej. Rätt kort också, ja. Oh, ja! Det funkar ju på mig. Det är ett framme som fyra att de ska ut. Det tydligt bara ej i hela världen, så nailar det. Spänn upp, spänn upp. Åh, tillbaka till Mark. Ah! Tillbaklands Christian. Där är jag, där är jag, du ser. Åh, åh, det är fint, visst är tjockt här. Åh, jag fick ju stått en kockbarn. Där kunde jag spranga runt. Okej, okay, grejt, jag måste ändra på laguppställningen. Jag lever på att göra det nu. Ja, jag gör det nu med en gång. Inte stanna till mig, Jonas Korkö. Det är inte jag som är kaptein, glöm det. Mm. Shit, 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 pass på! Pass. Offside. Oh, nej. Ha? Nej, det kom fram, det kom fram mot spelet. Ja, ja. Om vi hade fått med en fyr till så kunde ha spilt med Super eller sista centralen där också. Sorry. Där gjorde du en bra första touchmark och vägde riktigt och så höll du på banan för länge. Nej, okej, okay, grat. Ja, det gjorde jag. Åh. Oh. En gång till. Oh. Ryck på, Mark. Ryck på. Ah, det är så sykt, domar. Ah, vi sitter fast. Ha? Ha? Första frispark jag satt, man kan skåra. Det är inte där det är Ronaldo-skåring, ass. Det kan vara att det är han Jonny blockar hela grejen. Åh. Koj, helvete. Hvorfor dette var så lett? Mark? Åh, åh, åh! Jeg måtte nesten prøve, sorry. Det er bra, bra. Jonny, nu. No. Åh. Oh. Åh, oh, kjødder du. Wait. Åh, oh, come on da. Nei, åh. Oh. Vet du hva dommeren er, jævla? Det, fy faen. Du viser det røde kortet her på grunn av en bot. Personen kjærlig, ikke sant? Åh! Oh, oi! disse har strats on point, altså. Så nå må vi faen være forsiktig her. Nice. Ja, fin. Ah! Nice. Ja, exakt! Hvordan er det bare? Ja, nå er det farlig da. Flytt kippen litt til siden innover. Send motstanger. Åh, oh, herre. Jeg prøvde bare sånn, man. Du fikk gult kort for dette der, Jonny. Mm.
corner. He worked so hard on his heading. See. He needs to do a bit more work, I think. Yoda. Well, no one's picking him up in the wide area. He's dangerous. Faced across the ball now. Braille for form. Där har jag tänkt egentligen hela vägen att slå dem, för fan måste se det bara Christian Pulcher verkligen åker fri. Alltså, det har ni inte tror jag på då. Åh, det är så mycket drit. Uff, att han inte slog han så stor ledare. Period of play to add on 3 minutes. Neatly intercepted. Shit. Oi. Gets his cross in. There's still danger here after this clearance. Nej, sorry. Jack Smart. Visst är så nära, så är det inte så poängen så trekant. För jag vill ha han i beina så att jag kan kontrollera honom en gång. Och så ska jag fan med satan i grusen. Jag ångrar faktiskt på att det är i den ramen här, jag kunde aldrig ha att inte där styr all och då är det lätt. Axpassning är vanlig centering. Trekant är det man kallar genombrud. Det är när du går genomförsvarare. I den situationen här så var jag inte genomförsvarare. Du ska inte bruka trekant så länge vi inte springer på full kraft. Ja. Nej. Get wrecked on. Ja, okej, detta ska jag sluta med för du är inte klar för det. Ja, men liksom i normal situation så hade det varit grejt. Jo, men det går inte. Det sker hela tiden. Ja. Jag måste egentligen bara lära oss styra personen med dig. Nej, men du måste lära dig att förutse spillet. Det är som att bli god. Kan jag finna? Vad är det här? Ja, är jag helt lost? Vad fan? Och när? Åh. Lite till. Jag tror det är lite hårt för att du ska hålla sidan. Nej, så vinner han med att pickskapa det här. Sänd han framöver. Bra. Här är det. Lagar du en defensiv eller offensiv spelare då, Anders? Jag lagar en defensiv, tror jag. Okej. Oj. Jag hade sjukt kolla likeorna därifrån. Alla, nej, jag kan ha en vinge, jag ska nu vara spisk liksom. Ja. Åh, oh, vad är det möjligt? That's more what we expect from him, Alan, isn't it? He's a decent keeper, but he's not been at his best today. No, but the key is to keep going, to not lose heart. Jävla fucking fuck. Fuck, ser jag! Please, dale. Åh! Ser du, sånne ting, Anders, det är sånne ting jag må begynne å lære. Nei, absolutt ikke. Jeg har lyst til det, Ron. Hva har du tenkt på at jeg ruller ballen? Ja, så som... Nei, nei, så som du tok liksom ballen rett forbi han fyren, når han tok slit av. Ja, men det var fordi jeg visste om han gikk på meg en gang, da. Ja. Det er fint. Rart det ikke ble rødt bort meg under der. Dommeren er jævla pikk-satan uansett. Han er bare skalla. Ja, så vidt. Skalla faen, så. Ja.
Okej, okay, kult. Jag stöttar immediately. Kommer. Eller? Bra. Tror du vi är klara och kommer Tinas comeback? Jag vet inte. Cody jinxade det där för. Banky bore, banky bore. Knack bordet, Mark. Nej. Glöm det. Kanske hade boll. Glöm det. Nice. Och lite hjälp på han. Åh, fejlade de. Kofi tog och tjänade Malum. Ja, det här är cheese faktiskt. Kom igen där, vänster back upp på press. Åh, oh, wow, baby. Nice. Du, Mark är liksom i en massårbar position för, eller? Ja, hon kan ju så här då. För det där, det där jag vill ha pressa liksom, naturligt då. Där han står. Nej, alltså, jag kan inte FIFA. Jag vill springa och gå. Nej, men det, det som sker i din position är att du blir pressad som fan hela tiden. För där vill vinna tillbaka ballen höjt till banan. Ja. That's what's up. Nej, Christian! Jag tror du kom till slå en Mats. Ja, jag tror det. Alltså, den skulle ta Mats liksom. Åh, oh, ja. Nej, åh, oh, fuck. Men det är sånne enkle, tajte måter att komma sig förbi. Jag menar, jag menar. Åh, där skjønte du sikkert att du måtte møte, jeg vet ikke. Nei, jeg tror det kunne springe da. Jeg tror du fikk, jeg tok han ned på beina da. Vær snill og energi igjen. Vær så snill. Nei! Er du helt fucking seriøs? Jeg skal aldri være spist igjen. Dette var perfekt. Dette var, vet ikke. Sorry. Nej, men det var bra. Vanligtvis hade jag knust innan i natten.